Klockan är åtta, dags för shotta. Vi går ner på stan och vi börjar hoppa från baren till baren. Gärdes vill ha en, det är klart de vill ta det chill. Häll upp två glas med tonic och gin. Här har du mitt nummer, ta det lugnt. Ring någon gång.